Och så hämtkusnö på högra sidan. Och bilen tog in dit, hoppade över vallen och vi slog 6 gånger framlänges. Vilken bil åkte du då? Mini. Och så Mini. Den 6 gånger framlänges. Nej! Och den utanför vägen. Ja. I djup snö. Och bakfönstret försvann. Mm. Så betydde att varje gång som den rullade en gång till så kom det mera lös snö. Och sen till slutet så bilen stannar. Och då märkte jag att vi är mitt på vägen igen. Oj då. I riktig riktning. Ja. Och på hjulen eller på taket? På hjulen, allt var väl. Ja. Och sen, det var högerstyr, det var en engelsk bil. Mm. Jag tittade vänster och Henry Lindon sitter där till vänster. Mm. Och jag kunde bara se från näsan upp. Det var fullt hela bilen med snö. Så, och med Mini hade man då en sån här kedja som man drog. Öppnade dörren och då försvann så långsamt komma ut. Jag hoppar ur, tittar på framhjulena. De var inte helt parallellt, men nästan. Okay. Det räcker ju. Och sen tittar jag bakom. Ja. Och då måste jag skratta därför att det var en rak rad. Det fanns 2 kastrull, 1 liters oljekanister, gröna. Ja. Sen fanns det Henrys kamera. Ja. En stor systemkamera var där näst. Och sen alla våra verktyg. Och sen 2 stycken däck. Allt i rak linje som kommer in utkastad. Så sa jag till Henry, get your camera. Så han gick tillbaka, tog sin kamera, vi lämnade allt på vägen och fortsatte. Och jag vet inte resultatet, vi var väl 2 eller 3 totalt i året. Okej, ja. Det är ju där. Men det här är så trevligt att 6 gånger. Ja. Och som man säger att rulla en bil, det är lätt. Men landningen brukar vara hård. Ja, precis.